Först måste träet slipas rent. Putsa ordentligt med allt från grovt till fint papper. Arbeta i träets fiberriktning. Fukttorka bort slipdammet. Häll ut lite olja. Stryk på till exempel Timberex Natural med en skurtrasa eller med en därför avsedd gummiraka. Efter cirka 45 minuter, vänta upp till 45 minuter igen. Bearbeta sedan i den våta oljan med blå skurnylon. Torka direkt bort allt överskott med torr skurtrasa. Trasorna lägger du sedan i en hink med vatten. Låt bänkskivan... Du kan få tips om skötsel och underhåll hos din återförsäljare eller genom vår tekniska support.